Glöm inte att följa oss på YouTube, Spotify och iTunes. Solbriller på. Och vad fan? Ja, fortsätt sjunga då. Nej, jag kommer inte ihåg texten faktiskt. Ja, men la en riktig rap här innan. Japp. Yep. Och men nu drar nu. Jag bara en rap. Mm. Vem kan rapa bäst i Wellington? Jag tror vi vet vem. Det är inte jag i alla fall. Nej. Jag tror att det är Vinken. Vinken, ja. Ja, jag vet inte om det är bra, det är bara äckligt. Nej, ja, det är fan helt orimligt. Men det är inte därför vi är här. Nej. Vinken har ju för övrigt frågat att han ska få med på den. Ja, det... Det ska vara som... Det ska vara som man kan göra såna här frågor på Spotify. Det blir dagens fråga. Ska Vinken få vara med på den? Ja eller nej? Mm. Så får man tycka till. Och är det, vill majoriteten det, så då tar vi med en ett avsnitt. Ja. Och vill ni inte, så kanske vi tar med en ändå, bara för att jag gillar att vara trotsig. Ja. Det låter bra. Så in och svara på det. Se till att ni likar och allt sånt där också. Men det kan vi ta i slutet, så då, det är så jävla spännande. Vi har ju börjat köra lite gästavsnitt, så att ja, det finns ju möjlighet. Ja, och jag ber om ursäkt. Jag ska försöka mute, men jag hostar fortfarande. Det släpper inte riktigt. Nej, men nu är du ändå 85% återställd. Ja, jag skulle till och med säga 93. Alltså nu är det bara hostan och lite förkylning kvar. Ja, det var en jävla skit du åkte på alltså. Ja, men det är hosta. Jag brukar, alltså oavsett om jag blir lite sjuk eller mycket sjuk, så hänger hostan alltid kvar länge. Jag är nog en svag individ. Inte Darwins favorit, om vi säger så. Äsch. Men ja, det är som det är. I alla fall, hej och välkomna ska det vara till avsnitt 49 av pokerpasset med VT. Idag kommer vi prata om en jävla massa grejer, och vårt huvudämne kommer att vara frysturneringar. Så spelar ni bara PKO ska ni stänga ner nu. Ja, ja. Eller cash game, då är det inte det här avsnittet för er. Eller så är det för att hitta inspirationen till att bli ett frysturreproffs. Ja. Så är det, men det kommer vi att gå in på senare. Vi ska börja med helgen. Det har ju fortsatt varit scoop här. Jajamän. Och jag var ju även gräsänkling den här helgen, så jag tänkte att jag skulle spela torsdag, fredag, lördag, söndag. Men så var det inte. Nej, det blev torsdag, fredag, söndag bara. För på söndag eller på fredag morgon så vaknade upp. Då hade både morsan ringt mig, brorsan ringt mig, farsan ringt mig. Så ringde jag upp farsan. Han bara, men jag är i Umeå nu. Utan att säga, han bor ju i Stockholm. Ja. Så att han var här över helgen. Mm-hmm. För att han är sjukskriven. Han har fått så jävla ischiasnerven i kläm typ. Så ja, okej. Okay. Det var det Fritz fick, tror jag också. Ja, exakt. Så han kan inte sitta eller ligga typ. Nej. Så han kom och tänkte, då kan jag åka upp på en lite lång helg till Umeå och vara här och träffa barnbarn och skit. Men, så då har jag varit och skjutsat runt han överallt. Och sånt där. För de har ju ett hus också, så vi var där och kollade till det och fixade det, så att allt var bra där. Men det är väl trevligt, va? Poker finns kvar. Ja, så är det ju. Men, ja, för jag tänkte att nu blir det en riktig, jag ska inte gå utanför dörren heller. Nej, exakt. Ja. Men det blev väldigt mycket utanför dörren. Men det var ganska skönt, jag var sjuk så länge också. Ja. Bara legat inne med föredragna gardiner. Ja. Så det var trevligt. Var jag ute där och grillat och sånt. Och hängt med brorsbarna. Det är skoj. Ja, speciellt verkligen. Man vet att man kan åka hem när man är less. Du kommer ju inte kunna göra det då. Nej, jag vet. Nu, ja, jag har ju också ett brorsbarn. Så man, ja, det är mycket igång då när man väl umgås med dem, ja. Liksom. Så det blir väl en vanlig grej, tänker jag. Jo, ja, det får man. Och sen är det också ditt barn, då kanske det spelar lite större roll. Ja, men så är det ju. Alltså, det kommer man nog alltid göra sig irriterad när man går någonstans, alltså ute, eller liksom går förbi mot parkeringen, så bara hör man ett vrål som ur. Och man bara, vad fan, käften. Alltså, lite så. Men det tror jag att jag tror de flesta känner så. Även om man har barn själv. Alltså så här att jävlar vad andras unga kan vara jobbiga. Ja, det är väl så. Ja. Men ja. Vi får väl se. Men det blev lite poker i alla fall. Torsdagen så gick det bra för, eller bra. Där gick det jävligt då. Jag hade
Ja, för jag det var lite rolig och kollade mina flick samtidigt som jag spelade offstream. Jag hade 5 eller 6 36 i flips. Men lyckades även plussa, för jag kom i tvåa, den här 5 euro bounty, jag hade 6 maxen som jag höll på alldeles för länge. Men ja, det var kul. Jag känner att mitt spel har improvat, och det är roligt, och det är mycket mycket djupspring. Men det är de här nyckelpotterna när det är 2-3 bord kvar där, ja, man inte riktigt får hitta en. Men nej, så att men det blir inte så stora back. Nej, och där är det ju mycket varians, ska ju sägas. Liksom man kommer in i perioder där man kanske känner att man alltid finalbordsbubblar, eller åker 2 bord kvar, snubblar på mållinjen, kanske åker tid på finalbord. Men sen kommer man liksom, det gäller att ha tålamod, och sen kommer det komma där du liksom vinner alla spots och kanske tar topp 3 placeringar hela tiden. Ja. Och det handlar ju mycket om, alltså så här, generellt sett så ser vi ju inte så djupstackade finalbord överlag. Nej. Och det är väl det som gör att variansen ökar. Så är det ju. Ja, man ska nog inte, så länge man liksom försöker spela korrekt och med lite hänsyn till ICM, sista 2-3 borden kvar skulle jag säga är det viktiga. Men ja, så att det är, ja, ibland så får man det där att man, du har det här two table. Ja, nu ska vi inte nämna det. Vinkeln är så jävla arg, jag säger two table curse. Ja. Jag tycker det är så roligt. Jag ska ta upp en t-shirt med det där. Mm. Men jag är fortfarande lite för tight också med 2-3 bord kvar. Så det gör ju att man kan en del gånger ha lite för liten stack, vilket gör att man tvingas till de här all-in-spelen. Men ja, det i kombination med att det är ganska grunda late stage stackar i turneringar är ju problematiskt. Ja. Men nu i fredagen backade, fy fan, fredagen, då hade vi hade ju jag och Mao körde en extra stream. Just då. Det. Ja. För vi hade ju Puff som gav ut ett 1600 euro paket. Mm. I en 5 euros turnering med rebuy add-on då. Så där spelade jag bara några turneringar, men sen spelade jag cash game. Jag tror jag backade 13 inköp i cash game eller något. Jag har nog aldrig floppat så många set och sen förlorat så många set i ett cash game pass. Så det var tråkigt. Och i söndags, då är det ju scoop gick åt helvete. Jag tror jag min cash hade någon. Ja. Men i övrigt, jag hade 8 turneringar kvar, för jag vann ju en Bounty Bill 11 Turbo On Demand på Stars för $350 något. Så att jag frirullade med 8 turneringar kvar och lyckades åstadkomma 178 kronor extra i cash. Så jag bara, ja, det var tråkigt, men det var kul också att få vara plus. Ja. Även fast man var plusade 400. Det var kul att ha chansen att ha ett frirullepass. Så det hoppas jag att jag får nu ikväll onsdag också. Vi spelar in det här på en tisdag, men jag pratar ju om mig själv i framtiden. Mm. I nutid. Fattar det är jag? Coolt. Futurum presentus. Som det heter på latin. Mm. Men du hade det inte lika roligt i söndags. Nej, men vi kan väl börja typ torsdagen då. Eller då, jag streamade ju. Jag var laddad. Och jag visste att nu skulle jag spela. Jag hade ju gjort ett scope-schema och sådär. Och ja, började väl där på torsdagen med att, ja, överlag så gick det väl ganska kallt. Jag var back, jag köpte in mycket 50 euros. Det var ju serie på både e-poker och sen GG och ja, och sen så blir det Unibet liksom, och springer man kallt på Unibet också, då är det ingen bra kombo. Men jag lyckades på något jävla sätt hitta en deep run, vilket räckte. Jag vann en 20 euro frysturnering då. Det var ganska många med, 600 pers. Man ser ju att deltagarantalet ökat på Puff liksom under de här serierna. Men jag tycker de har byggt strukturerna väldigt bra. Så jag plussade väl 15 i torsdags, vilket var nice. Bra start tänkte jag nu på helgen. Ja, men det var så kul, för du satt där med 2 bord kvar och ja, hata livet som vanligt. Ja. Vad skulle stänga av streamen 8 gånger i minuten. Mm. Och så här 9k back med 2 törer. Och så bara, ja, Danne plussade 15k. Mm. Ingen är förvånad. Nej. Men det stämmer ju inte riktigt bra så liksom. Men ja, lördagssessionen då.
Ja, alltså torsdags torsdagen så fick hade var det då jag fick. Nej, inga alltså Skop gick ganska dåligt i torsdags. Det var inte jättemånga events heller. Jag hade en deep run i en 55 om jag minns rätt. Där jag fick typ 5 gånger cashen. Kom väl 100 alltså där kring 100:e plats. Så det var väl det, den framgången jag hade där. Sen lördagen där har ja, varit mycket spel på Stars och sprang väl kallt överlag, men jag hade många, jag hade ändå en del deep runs, men jag snubblade typ också rätt mycket. Hade ett finalbord där jag kom 8 i någon 10 dollars på GG med 400 pers. Jag åkte ut 10 mot 7 nu så här på finalbord. Skit trist. Så där var det väl en del cashar och lite djupspring så, men jag backade 8 ändå. Mycket var ju att jag köpte in, det gick ganska kallt i de dyra jag spelade och ja, men det är så här acceptabelt. Jag tycker att jag spelar bra. Det var ju mycket variant sista borden där, men jag har sett dina inköp också, så är 8 inte så mycket. Det är som att jag backar 2 på mina paket. Ja. Nu när jag sen ska du säga att min average buy-in var mycket högre den här helgen också, så ja, det hade jag ju räknat med också. Men att sen på söndagen, att tanken var att studsa tillbaks, gick ju inte så bra. Det uteblev med väldigt mycket cashar, typ inga runs. Förlorade nog extremt mycket flips, vilket var att hamna lite i rent-träsket. Jag spelade rätt många 50 euro, 50 dollars. Och det fanns så mycket fint att spela. Och jag tänkte, jag får ju inte eller jag kör ju inte jättemånga sådana söndagar, så jag reggar på. Och jag reggade på fram till 12 ungefär med 12 bord. Alltså, så jag trycker ju en sjuk volym. Och då var det ju dyrt, för jag hittade aldrig någon run. Så det var rekordback för min del. Jag tror aldrig jag backade så mycket. 18 000, men vi är öppna om det i podden. Ja, ah, jävlar. Det är så pass. Det var så jävla kul, för du hade ju något djupspring om 55 scoop. Ja. Och för Vinken och Toast var ju med mig. Just det. Ja. Och då sa Vinken, ja men kolla Danne, han är djupt i 55, och så tog jag upp den och så började du förlora potter. Och då skriver Danne så här till mig på Discord: tack för railförstörelsen. Sen du tog upp det har det gått jättebra med stora bokstäver. Riktigt så här. Men det var som att det var en switch. Du bara fick inte ett enda kort. Sen så... det var så jävla kul. Ja. Men då trodde vi också att du... Så här, för då skrev du 6 stora kvar. Då tänkte vi, ja men då har de väl 6 stycken djupspring. Men det hade du uppenbarligen inte. Nej. Och jag hade en dag 2 där i Mystryn. 5 dollars. Så... det var väl det på lördagen. Det var väl min enda framgång, att jag tog mig vid en dag 2 i en 5 dollars liksom. Wow. Men det var ju liksom så här. Sen hittade jag lite rush. Jag kom in 80 av 100. Alltså vi var 100 kvar. Låg 80 under. Sen jobbade jag upp mig. Sen låg jag typ 11 av 32 ett tag. Men sen så torskade jag mot en annan svensk S-kung mot Otter. Och sen så torskade jag en till flip sen. Så var jag ute på typ 30 plats. Så det var väl den skoframgången. Jag hade, sen spelade bara studden på måndagen, 11 dollar som jag kom hit igen i. Annars så var väl skopäventyret över där. Sprang extremt kallt i de dyra, 215-109. Förlorade säkert 3-80-20s. Och sen så typ i 215 million vet jag att jag var inne för 2 bounties med SQ mot kung, dam och treer. Då river han en dam, den viktiga potten. Så ja, mycket sånt där liksom. Men det är ju så, stora fält. Vad ska man göra? Ja, du körde även en kvällstream då på måndagen, för att, ja, du skulle, för att du skulle ha så många dag 2s. Ja, och det började väl i söndagsordning. Det gick ju inte jättekul. Och ja, inga dag 2s förutom en 30 euros mystery. Där jag sprang in i Kings. Jag jobbade upp min stack. Sen så var det en som hade 3 bigs som limpar tidig poss. Största mysteriserna var kvar, förhållades till mig. Det är en som har 37 bigs, de andra har 15 bakom. Jag ställer in dam 10 off, vilket jag är nästan övertygad om att jag ska göra så. Superfine. Ja,
Men springa in i Kings och det var liksom så här, ja, fy fan vad trist liksom. Men jag fick en 64 euros mystery innan det. Så jag får väl inte klaga allt för mycket. Efter den potten, då visste du att nu är streamen över. För då gick topplocket för dig. Ja, men det, då var det inget kul liksom. Sitta one table studden liksom. Ja, studden kval. Ja, men... ja, men jag gick break even kan man väl säga då, i måndags. Så ja, det blir väl två sessioner till här innan jag reser till Kroatien på lördag. Så att jag ligger break even för månaden. Så att vi får se hur de två sista. Det blir en stream på torsdag och sen spelar jag nog morgon på fredag. Så är tanken. Mm. Och sen är du borta en vecka. Sen är jag borta en vecka, det ska bli jävligt skönt. Jag ska se till att få bort allt liksom som, och bara, så man bara kan ta det lugnt. Det enda är väl att det kan bli lite med lägenheten, att mäklaren ringer och så. Men det är väl det enda jag har liksom i tankarna då kanske. Men, då åker ni med familjen eller? Ja, min mamma fyller 60 så vi åker väl, ja, familjen kan man säga. Utom brorsan, och de kunde tyvärr inte åka med. Men ja, det blir skoj. Det blir skönt att få lite ledigt. Men vart är gratis ska det? Split, det känns ganska givet. Ja, det var väl det enklaste så, på så sätt så. Ja, nej, men det blir jävligt gött. Ja, så att det ser man fram emot lite. Ja, jag ska inte till Kroatien. Däremot ikväll, nu onsdag när jag streamar, så här är ju Scoop i både Horse och i Badugi. Så det kommer att ligga att jag tror att Horsen var, undrar om den var 11 och Badugi var 22 eller något tvärtom. Men ja, det ska bli jäkligt kul med en liten mixt onsdag. Ska vi se. Jag hade ju ett bra spring i Rasen för någon vecka sedan, men inte hela vägen tyvärr. Nej. Men jag gillar den mixspelen, det är roligt så fan. Och, ja, det är kul. Det är väl en bra chans på en titel också egentligen, även om det, ja, det kanske dyker upp fåtal mixed proffs. Annars så tror jag många är så här no limit och kör, de kör det liksom så. Ja, jag menar, det är verkligen. Det är lite mindre fält också så. Exakt. Och sen har vi ju, vi snackade med Andersson här innan Scoop drog igång, och han fortsätter leverera under Scoop. Ja. Ingen det. Titel än, men han hittade ju en fjärde plats i event 57 High, en $320 där han fick $13,000 för besväret. Det är jäkligt snyggt. Han vann ju även en, det här var ju inte i Scoop, men han vann ju Daily Kickoffen i Heads Up mot Lex också. Just det. Ja, han har ju haft utöver Scoop, han har haft jättefina resultat. Sen vet inte jag alls ligger till profitmässigt med tanke på att det blir, jag tror han ligger bra till, men ja, jag har för mig att han uppdaterade i sin blogg på Discord, så man kan gå in och läsa också att han var, alltså man räknar med allt, så var väl upp 270-280k för den månaden. Det är väl okej. Ja, så att han har ju en bra, det är såklart, det är vecka kvar av Scoop, så det kan ju tappas en del, men so far går ju allt enligt planerna får man ju säga för herr Andersson. Och det är jäkligt kul att se. Och få hoppas att det är fler också i communityn som kan hitta fina cashar den sista veckan. Det är dags att börja lira faserna också om man ska spela det. Du kommer inte kunna spela. Nej, exakt. Så mitt Scoop-äventyr är över för den här gången. Kan inte spela torsdag heller om det inte är en dagars. För att dag två blir på lördagen då ju. Exakt. Ja, fattar. Ja, det kan ju bli någon. Det beror på vad de har på torsdagen, att det blir någon. Men det är så här, ska jag sitta och vända på dygnet då innan vi ska åka? Nej. Jag tror att det blir en normal torsdag som max kan hålla på till ett. Jag fattar. Yes. Så. Ja, det låter väl rimligt. Ja, nej, men då är vi bara hoppa in. Det har varit lite längre inledning här. Vad fan är tiden? Där, 19 minuter. Vi har så mycket att prata om då. Jag vet. Men dagens huvudämne kan vi glida in på Dora, och det är alltså frysturneringar. Ja. Och det är väl, vad ska man säga, så vad är en frysturnering? Kall turnering.
Den är fryst. Nej. Nej. Därför att alltså, när jag tänker på frysturering, då tänker jag på alltså, en riktig freeze-out där du inte kan köpa in igen. Du har en kula och sen är du ute. Ja. Men folk generellt sett idag tror jag att folk kallar alltså, även reentry-turneringar för frysturneringar. Ja, jag vet inte. Jag har suttit och funderat på vilket begrepp eller vad man ska... Ofta så säger folk det är inte en pick, alltså det är en vanlig, alltså en vanlig turre. En normal turre. Det är väl synonymer till en frysturnering, men som du säger freeze out, alltså en frysturnering, då ska man ju bara, så ska det egentligen inte vara någon reentry. Nej, exakt. Det normala idag är att det är reentry i alla turneringar. Ja. Det är det som är det nya normala. Så att, jag vet inte, när vi säger frysturnering, då pratar vi väl om normala turneringar idag. Ja. Alltså även med och utan reentries. Men exakt. Icke PKOs, vanliga turneringar. Mm. Om ni vet någon annan synonym man brukar säga, eller liksom, för jag har inte kommit på något annat vad jag kallar det annars. Jag brukar säga frysturnering. Ja, och det är till och med konstigt att kalla dem för normala, för att PKOs är väl det normala idag. Ja. De flesta turneringar är PKO. Ja, PKO-utbudet har ju liksom eskalerat. Det är ju, nu är det ju svårt att hitta många frysturneringar så, men... Ja, men det finns så. Några och de ska vi kolla upp idag och ranka därefter, kan vi säga. Ja. Men om vi kollar, vad tänker du att fördelar och nackdelar med nu säger jag frysturneringar, men ja, vi menar både med reentries och utan reentries. Ja. Fördelar och nackdelar. Fördelar är att man, det är oftast, men så här, generellt sett så, det är väl bra struktur. Alltså, så här, sen kan det vara en frysturnering som är en hyperturbo eller långsam eller normal. Men frysturneringar normal och långsam brukar ju vara för den som kanske vill få mycket spel för pengarna så. Och man kan ju ha lite olika taktiker också så här. Ni som kollar på streamen vet ju att jag pratar mycket om max later egg, vilket är ett plus EV, eller som är plus EV, men det är alltid bra att köpa in sig från start såklart. Men det är det där volym kontra ska du hoppa in tidigt och så vidare och så vidare. Jag har väl börjat tänka mer så här att mina lowest buy-in kanske jag max lite reggar, medan de lite dyra inköpen köper in tidigare. Och skulle det vara en jättedyr, alltså topp buy-in för mig, då vill jag nog spela väldigt tidigt så. Mm. För att maximera chanserna. Men ja, jag vet inte. Känner du att du har något fördel eller nackdel? Fördel personligen är ju att jag är mycket, mycket bättre i den typen av turneringar om man jämför med till exempel PKOs. Alltså man har mycket sämre koll på PKOs. Alltså just så här, ja, men vilka händer ska man in? Det är ju jävla vilda västern i PKO alltså. Ja. Generellt. Och där är man ju, även där är man ju för tight, mest troligt. Ja. Nu har man inte kollat upp det, men alla är väl nästan för tajta i PKOs. Det är ju två helt olika spel. Alltså så här, att spela en frysturnering, fördelen är ju att det är inte så komplicerat. Det är en payout. Det är inga pengar du kan vinna på vägen som är PKO eller mysteries. Du spelar liksom rakt ner till finalbord och så vidare och så vidare. Och sen oftast bra strukturer så liksom. Så det är inte så komplicerat. PKOs, där krävs det mer om man vill liksom maximera alltså värdet i en PKO. Så, att kunna räkna vad en bounty värd i Big Blinds till exempel. Hur det förändras senare in på middle stage, later stage och så vidare. Så vidare. Men det kanske kommer ett ämne om framöver. Vi får se. Ja, men precis. Och det blir väl också jag skulle säga det, ja. Vad blir då nackdelen med frysturneringar? Att det är för lite action för den spelglade. Ja, jag vet inte. Det är svårt att hitta nackdelar tycker jag. Men jag tycker att det är det absolut bästa formatet.
Ja. För mig alltså. Ja, alltså det är ju väldigt individuellt såklart. Men, ja. Men överlag så... Ja, nackdelen kanske är ja, du kan inte vinna några pengar på vägen. Så kan man också resonera. Ja, jag vill säga, för jag spelar ju mycket PKOs också. Dels för att man har ju så mycket val. Jag spelar på ett ganska begränsat antal klienter också. Så, mm. så man måste ju spela det som finns. Och det är ju väldigt mycket PKOs överlag. Men just i frys, vad skulle en nackdel där kunna vara? Alltså jag vet inte. Jag har svårt att hitta nackdelar med det, för att det är ett så pass bra format. Så här, det kan vara jobbigare bubblor ibland kanske. Jag skulle säga att i en PKO så bör du inte bry lika mycket när du börjar närma dig pengar. Men i en freeze out eller fysturnering så kan bubblan betyda väldigt mycket eller väldigt lite. Eller också liksom, beroende på fält, hur stora fält du spelar. Men det kan vara jobbiga bubblor så. Folk, oftast när det är bättre strukturer så kan man också bli tajt. Det blir mycket tajtare bubblor. Så en fördel också är så här, en stor stack, om du har en stor stack i en frysturnering kan du sätta mycket bubbelpress till exempel. Det är ju en fördel. Och ja, nej, jag vet inte, svårt att hitta lite nackdelar kanske ändå. Utan... Ja, men det skulle väl vara kring bubblan. Om du inte är av de här bully stacksen som sitter där, så kan du, om det är långa bubblor, om man kollar på till exempel Svenska Spels pojturneringar, det kan vara extremt långa bubblor där. Och du kan ligga liksom i 20-30 bigs, men bubblan tar så lång tid, du kan inte riktigt göra någonting. Sitter du där med 7 bigs när bubblan är över. Ja. Och då blir det inte så roligt spel efter bubblan spräckt. Nej. Det kan väl vara en nackdel där när du kommer med en medioker stack till bubbelspelet och bubblan tar lång tid. För att som sagt, i PKOs behöver du inte bry dig om det på samma sätt. Nej. För då kan du ha vunnit pengar på vägen. Min cash är kanske mindre än vad inköpet där till och med. Exakt. Och sånt där. Och i vanliga frys turrar så är det kanske dubbla insatsen eller mer, beroende på hur många spelare och sånt där. Ja, och en till fördel, du kan ju liksom, du kan välja att också köpa in, alltså rangerna blir mycket lättare att spela också, allt blir mycket lättare, så jag ser ju mest fördelar med frysturneringar. Och du kan också så här regga i början tidigt om du spelar djupstackad, du kan också hoppa in sista minuterna med 10 bigs om du känner för det. Så att mest fördelar får väl ändå säga. Ja, för det, om du hoppar in sent i en knockout-turnering så är ju hela prispoolen borta redan. Ja, nej, exakt. Så att, nej, det kommer vi ju förmodligen prata om här som ett annat ämne. Ja. Med PKOs. Men, ja. Exakt. Vi, ja, alltså, och det här generellt så, vad är det vi ser kring klienternas agerande på marknaden? Alltså, de vill ju skapa action. Vi ser mystery-formatet bli allt mer populärt. PKOs har ju liksom tagit över det mesta innan det. Du ser ju Puff till exempel, eller i poker tycker jag det är svårt att hitta många frysturneringar nu för tiden. Så det blir ju väldigt mycket viktigt åt PKOs och sämre strukturer när det gäller frysturneringar. Förut, jag vet inte, du har ju spelat kanske längre än mig överlag så, men förut var det ju riktigt bra frysturneringar med långsamma normala strukturer. Då snackar vi blinds, alltså skopstrukturer, typ 15-20 minuters blindsnivåer. Och det, är du en duktig spelare så är det ju där du hittar kanske den bästa rojen, alltså, tror jag. Ja, exakt, för du har ju möjlighet att liksom spela ut och spela ett spel och inte behöva ta jätteaggressiva spots hela tiden. Nej. Eller och sådana högvarians spots i lika stor utsträckning, för att du har ju tid att vänta. Och plus att de turneringar håller på mycket längre, de här hobbyspelarna kanske tappar tålamodet. Det är mycket lättare att bli lite less och tänka, nu kör jag bara in det här. Och sånt där. Så du kan få väldigt mycket gratis där när det är bättre strukturer och turneringen håller på lite längre. Ja. Så där ger ju tålamodet eller
rutinen en stor edge. Men jag menar, du kan ju ha, du kan ju, även fast range och sånt blir enklare i frysturneringar, så finns det ju fortfarande range för PKO. Du kan ju spela det riktigt jävla bra såklart. Men det är bara, om man ska börja spela poker, så tror jag att vanliga eller frysturneringar är att föredra för att komma in i det och, ja, och lära sig spelet. För ja, att det är något helt annat än att spela just PKOs och Mysteries för den delen. Ja. Vi ser ju det gamla KO-formatet. Det finns väl typ 2 turrar liksom i veckan som har, och det betyder att kostar den $22, så är det 10 som går, 2 i rake, 10 till vanlig pris på den och 10 när du slår ut en spelare, oavsett när i turneringen. Det här kommer vi kanske inte ha ett avsnitt om, för att nej, det är så pass litet. Ja, det finns ett alltså litet inte, utbud det, kvar, men det ja, var ganska vanligt förr innan PKO-formaten, alltså Progressive KO kom. Mm. Så var det väldigt vanligt. Och där handlar det ju mest, så här, om vi ska förenkla det, så nu kanske det hamnar lite off topic, men då är ju liksom i starten av turneringen så är det ju det värt väldigt mycket, medan sen så blir det mer viktat som en frysturnering, eftersom i slutet på finalbordet så får du fortfarande bara $10 när du slår ut någon, vilket kanske genererar max en halv big blind eller något i motsvarande till chips, medan i början kanske det är värt 25 BBs liksom. Så att ja. Nej, det är det som är skillnaden. Det är ju progressiv versus icke-progressiv. Alltså att bountyn som du vinner, eller som du har på dig själv, inte blir större i vanliga KOs. Ja. Och men ju... så här, ja, om du får välja liksom format, är det frysturnering? Ja. Och vilken typ av, är det turbo, hyper, normal, långsam? Vad är det du föredrar? Normal och långsam. Ja. Så, absolut. Ja. Hypers har jag inte mycket för alltså. Det kan vara gött om man har man 2, 3, 4 turneringar där vid 10-tiden och du ser att om du startar 3 hypers som är klara samtidigt som de här, ja men då kanske du lägger upp dem för det är ändå mycket högre varians såklart. Oftast så startar de med mycket mindre marker och ja, men det är lite lägre rake men lite andra ranger. Då anten är mycket högre i hypers. Så att det tål att tänka på. Sen är det också en bra grej för folk som kanske vill, säga, vill börja spela och kanske ska spela frysturneringar. Fokusera på normala och långsamma turneringar. För att vi säger att du kanske behöver en bankrulle på 200 buy-ins. Eller jag kanske rekommenderar oftast mer. Men det var ju gamla grundregeln så. Men skulle du spela turbo hypers, då ökar den direkt. Spelar du bara hypers, då är du nästan uppe i 600, 700, 800 inköp kanske du måste ha då. Mm. Så ja, nej men jag säger väl också långsamma slash normala. Speciellt är det ju mysigt live att spela sådana strukturer. Ja, det är riktigt gött. För jag menar, långsamma normala, det tar ju så pass lång tid mellan händerna också, så då blir det ändå en rimlig, även fast det är så här en timmes nivåer, så får du inte in så många händer på den timmen. Men sitter du och spelar en turbo live där det är 20 minuters nivåer, så jag menar, du hinner spela liksom 5 händer, så är det en ny nivå nästan. Ja. Så, och då går det jäkligt fort. Nej, så frys gillar man, men man spelar i PKOs också för det också. Det är jävligt skoj, men jag har ju inte lika hög winrate i det. Nej. Om ens någon i nuläget. Men nej, men det är skoj. Det är alltid gött att jaga en stor bounty. Ja, det är det, det är... Alltså att få ett kortsnitt i slutskedet av en PKO-turnering när bountysarna börjar bli stora och folk jagar för mycket trots att de inte borde, om man hittar riktigt goda kort. Jag får stå, vet du. Oj. Ja, men det är så här IRL-känslan i en PKO. Alltså när det börjar bli stora bounties visuellt. Sen så kanske de är mindre värda rent BB-mässigt. Men liksom att bonus slå ut någon och bara se $240 bara in på, alltså, ja, det är mäktigt alltså. Det gillar man.
Ja, men har du några tips på vad man ska tänka på om man ska hälla en Ja, frys? alltså. Att generellt sett så vill du regga så tidigt som möjligt. Ja. För att få, ja, för att få spela så många, för att få så mycket valuta över pengarna som möjligt. Nu tänker jag ur liksom ett perspektiv där man ska öka sin chans att vinna en turnering. Ett tips också tidigt i turneringen att du behöver inte vara inne och veva. Bara för att du spelar 100 bigs i stacken så behöver du inte ha 100 bigs on the line hela tiden. Utan det är Nej. ju mycket en transportsträcka den första delen. Och Ja. liksom ta lite småpotter här och där och sådär. Jag tror många hamnar också i syndromet att skulle de förlora, man startar med 100 big blinds då och förlorar ner till 30 big blinds. Så är det många som får väldigt stor panik. Det har jag själv liksom hamnat i ibland, så här att fan, det känns hopplöst liksom, typ. Ja, Men och så det börjar är man ju bara fortfarande chatta väldigt in. många big blinds att jobba med. Så ja, inte få någon panik så kring att man tappar lite potter och kanske hamnar under average och så vidare. Utan det är bara gneta på. Och sen kring bubblan också att kan man vara väldigt aggressiv. Alltså om du har ett passivt bord eller att du har en stor stack, se till att höja upp väldigt mycket händer. Ja. För att folk vill komma i pengarna väldigt mycket mer i frysturneringar. Och har du då möjlighet att sätta press så ska du absolut göra det kring bubblan. Ja, håll koll också på stackar omkring så att även liksom så att inte det sitter en större stack till vänster och du börjar försöka sätta press på bubblan. Klart, testa. Märker när du får mothugg, ja men då kanske man får tänka om. Kanske välja att öppnar jag så måste jag kanske svara med att syna en 3-bet eller 4-betta kanske. Men också så här, försök inte levla själva med alltså stora stackar. Spela ansvarsfullt eller vad man ska säga. Punta inte bort er bara för att ni har en stor stack på bubblan. Alltså, och börja levla er själva mot någon annan. Ofta så är det bara svaret att de har en jävligt bra hand. Så, ja. Och motsatsen också, om man har en liten stack, se till att hålla koll på de andra borden också, eller på de andra små Ja. stackarna. Och se också, om ni har en hand som ni jättegärna vill gå all in med, ifall ni skulle vara till pengarna och du är short stack. Kolla då, är det någon av de mindre stackarna på de andra borden som är all in den handen och förlorar den? För då kan ju ni gå all in, kommer ni ändå komma före Ja. dem, för att ni har större stack. Och bli inte för tajta för då det kan också sluta i att man blindar ner sig totalt och liksom det blir också lite svårt att så här, säga en exakt regel men typ stora fält har du 5 bigs det är liksom 2 kvar till pengarna det är 150 som får pengar då finns det större värde i att vara tight just för att det sker så många andra händer samtidigt. Men är det 2 bord kvar och det är en sån bubbla med ett litet fält kanske på 80 pers och det är 12 som cashar. Då måste du fortfarande ta vissa spots och du kommer bubbla oftare. Men ja, så att jag säger inte att man ska punta bort sig men liksom får en blind spot med S7 rutor. Även om han har 70 bigs och kan syna av dina 12 så är det fortfarande en jam liksom. Så länge det inte är kanske alltså 5 pers som har 3 bigs och att du räknar med att komma med pengarna närmsta orbiten så ja. Nej, men Det är exakt. svårt att ge exakt exempel men ni förstår lite vad Man vi ska vill säga. vara aware, Ja. medveten om hur det ser ut i övrigt i turneringen. Nej. Jo. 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 Var aware. Ja, Ja. men vi har ju också. Vi har tagit fram en topp 5 på de klienter vi spelar. Ja. Och det är ju alltså då Vi kan ta i en i taget. ja, alltså det är Ja. i poker, Unibet och GG egentligen, va?
Ja, Stars fick inte komma med där. De har inga värdenämnda turneringar. Jo, men vi har kollat på turneringar mellan 10 och 33 dollar eller motsvarande euro. Och vi har rankat dem också. Ja, jag vet inte om jag håller med om vår ranking här, men vi har nej, i alla fall... Nej, det kanske vi inte har faktiskt. Nej, vi har en 5 stycken turneringar, men vi kommer inte säga dem i någon inbördes ordning. Nej, det finns en som sticker ut. Och det är världens bästa 100 kronors turnering. Och vi kan väl börja där. För er som spelar på Svenska Spel så är ju djupet en nominering. Vi har glömt AVN till och med. Ja, det har vi. Ja. Men okej, vi säger djupet och AVN. AVN kanske, båda de här ganska dåliga strukturer, men motståndet är väl det som gör de här frysningarna till fantastisk. Och här rekommenderar jag väl att hoppa in så tidigt som möjligt. Jag tror man startar med 100 bigs. Det var länge sedan jag spelade på SVS, men eller hur? Det har ju du koll på. 100 bigs tror jag man startar med. Om man lägger från start. Stämmer. Börjar man med 15-30 i AVN? Ja, jag tror att det kan vara så. Men ja, det är motståndet som sticker ut, inte strukturen. Strukturen är rätt kast. Det blir väldigt brant mot slutet. Men folk är också rätt fiskiga och tajta. Alltså tajta senare in i turneringen. Ja. Skulle jag säga. Ja, det är oerhört fint värde i dem. Ja. Så de kan vi verkligen rekommendera som fristurneringar. Ja. Sen har vi också, man kan väl säga att det är motsvarande fast på Unibet. Har du Iron Man och då för 10 euro, så har du Stack 25 för 25 euro. Ja. Ja, men det är ju lite så. Det är ju som AVN och djupet då. De börjar lite tätare då, 18 och 19 tror jag. Nej, 17 och 19 kanske det är. 17 och 18. Ja, okej. Okay. 17 eller 5, 18 eller 5. Yes. Och här är det väl både struktur och startstack är ju bra. Jag tror att det är 10 minuters nivåer. Men de ökar inte blindsen så mycket. Så vi säger att ja, det kanske går från 100-200 till 120-240. Eller det är så här, jag tror att det alltså kan vara strukturen är mycket, mycket bättre i de här än vad de är i djupet och i AVN. Ja, och det brukar vara lite liksom ändå att kanske 40 BB innan finalbord, eller på finalbord kanske är average någonstans. Mm. Medan i AVN kanske det är 8-9 bix. Så, ja. Ja, vill man liksom spela väldigt bra liksom långsammare turneringar, så har vi de två på Unibet. Sen kände vi väl att vi ville kanske nämna någon av de få som finns på e-poker i övriga utbudet på Puff till exempel. Och det är 10 euro Classic 7 Max. Som också är väldigt bra. Ja, här hade vi väl ha med 20 euro klassiker också, men den går typ inte längre. Nej, den finns inte längre. De borde lägga in någon sån i början. Men när det väl finns frysningar på Puff, då tycker jag verkligen man ska spela dem. Och man kan ha en taktik att man kanske reggar en kula först i början, och sen så kanske man reggar lite senare. Alltså kanske kommer in med 10-20 bigs. Alltså det finns lite olika taktiker man kan välja. Och sen så har vi väl lagt en 30 dollars. Och jag skulle säga, vi kanske skulle ranka dem 10, 20, 30 egentligen. Men Daily Marathon 30 dollars på GG. Jag vet inte exakt vilken tid. Jag tror den börjar 16, kanske är slut 2. Men väldigt bra struktur. Jag tror det är 15 minuters blindsperioder. Så vill man också ha en turre som är väldigt sällsynt rent i dagens liksom turneringsutbud, så har vi en 15 minuters nivå det här då. Kostar 30 dollar. Och jag får väl ändå slå ett slag för Bishop 33, men på 888 börjar 17.00. Bra struktur, tuffare motstånd.
Det är väl det som är det som sägs emot lite. Sen har de börjat med någon ny 22 dollars frysturnering på Stars, va? En maraton. De har gjort om maraton. Ja, men just det, de har gjort om, de har gjort femman till en 3,3 eller någonting också, tror jag. Ja. Det skulle göra. Och så har de en 22 dollars. Ja, den är ju såklart fin. Maratonturneringarna är alltid fina, för det är extremt bra struktur i dem. Men de håller också på därefter. Ja. De håller på i liksom 12-13 timmar alla turneringarna. Så är det. Känns det som. Och sen har vi ju, alltså det här är som sagt, det här är på en inköpsrange mellan 10-33. Men sen har vi ju, om man vill se till bra strukturer, men det är lite högre inköp, då har vi ju poj-turneringarna på sitt spel också. Så lillördag, fredagsfighter och söndagsteken. Ja. De har ju, det är ju 15 minuters nivåer. Och de är ju såklart jättefina också strukturmässigt. Men de ligger ju lite i överkant på inköp och sånt där. Men det finns ju kval så att man kan spela till dem. Och placerar man sig bra under året så får man ju även spela årsfinalen sen. Mm. Vilket såklart är fint. Det var ju den årsfinalen som betalade för skrivbordet jag har nu. Ja. Eller som fick mig att köpa den. För jag kom ju tre där för 70k. Det finns ju det klassiska klippet när jag vinner med S10 mot SS3 från pengarna. Mm. Ja. Sen blev jag ju slagen av Perry Mason på tredje plats. Men det var okej. Ja. Jag tänkte bara, om vi ska summera lite då. Jag satt precis och tänkte liksom Mysteries och PKOs. Alltså det är väl de formaten vi ska nämna. Jag vet inte liksom. Det är väl de tre formaten som finns. Ja, normala då är det Rebuy-turneringar också. Rebuy-addon. Ja, just det. De har vi glömt lite. Och där, det kan vi också kanske ha ett avsnitt om, tänker jag. För det är lite skillnad jämfört med en frysturnering. Det är likt en frysturnering. Men det finns några grejer som man ska tänka på kanske. Men det jag skulle summera är att det kanske är en läg... Regger man tidigt i en frysning så kanske det är lägst varians. I småfält. Mm. Ja, men det måste väl vara. Ja, för jag tänker i PKO och Mysteries. Du kommer behöva jaga Bounties. Du kommer behöva jaga Mysteries. Sen finns det skeden i de formaten också där det blir lite mindre varians. Men så vill man börja någonstans så tycker jag att man ska börja med normala turneringar och fokusera på det. Ja. Om man skulle börja spela poker nu, idag. Mm. Och sen kanske man kan växla upp till testa först en turbo hyper i en, för det är fortfarande frysturneringar. Och sen kanske man testar sig på en PKO. Och sen kanske Mystery. Mm. I den och nu har vi bara tagit exempel från Hold'em-turneringar. Men samma sak gäller om du spelar OMA också. Liksom att det spela långsamma turneringar i frysformat eller reentry-format. Ja, precis. Så kan man hitta väldigt goda spring och lägen. Fan vad den här kameran gör mig rädd förresten. Så jag måste börja dra för gardinen tror jag. Så att den fuckar med ljusinställningarna. Men ja, det var väl frysturneringar egentligen. Oh. Som sagt, den här veckan blir ju ganska normal. Jag streamar onsdag, Danne torsdag. Mm. Och så är det subsöndag på söndag. Way. Och då är det även en Svenska Pokerförbundet turnering igen. Men istället för Puff som vi hade i fredags så är den denna söndag på Unibet. Och det är samma sak där, det är en 5 euro rebuy add-on med ett 1600 euro paket garanterat. Kommer komma mer info om det också på våra sociala medier. Som jag hoppas att ni följer och är med i. Kan verkligen tipsa om Facebook, YouTube och Discord. Mm. YouTube kan man ju prenumerera på, det uppskattas. Klicka på den här ringklockan också så får ni alltid en notis när vi släpper någonting nytt. Vi släpper ju den här podcasten på både Spotify och YouTube. Och jag tror man kan hitta den på iTunes också. Jag är inte säker längre dock. Men det kan ju ni som lyssnar svara på. I övrigt så ska vi försöka avsluta Scoop på ett bra sätt. Mm.
Och så får vi se vad som sker. Ja. Men ja. Stort lycka till ikväll. Ja, tack så mycket. Det behövs. Fan. Ja. Det är, alltså, Danne, det är ju tisdag. Undrar om, alltså, jag är sugen på att fiska. Men... Jag ska fiska idag. Ja, men sambon ville umgås. Men nu har några polare frågat om jag vill följa med och fiska. Ja. Ska man dra en liten luring? Säg så här, du kunde ju hängt med. Eller så. Ja. Ja, vi får se. Men ja. Ni har lyssnat på avsnitt 49 av Pokepassen med VT. Ta hand om er så ses vi på borden och i stream och överallt. Har ni några frågor, hör av er. Rösta gärna i frågan här också om vinkeln någon gång ska få vara med i podcasten framöver. Vi säger så. Ha det fint. Ha det bra. Tja. Hej.